Japp, här ligger jag och lyssnar på nyårsraketerna vid tolvslaget. Det här har varit det värsta året i mitt liv på alla sätt och vis. Jag förlorade vårdnaden av mina barn efter en lång, fruktansvärd process där jag, som jag inte kan kalla för någonting annat än momshaming 2.0, en häxprocess. Och det var som att sorgen slog till. När jag var ensam i tolvslaget så slog sorgen till och jag grät för första gången. Så kanske på hela året nästan. Och jag har ju inte så mycket annat för mig. Jag har isolerat mig. De sista månaderna av året så har jag isolerat mig. Hemma hos mig. Jag har slutat gå ut sen kanske oktober. November så. Och bara legat hemma i sängen egentligen. Jag har inte orkat så mycket. Det här är första gången jag tvättar kläder på månader, kanske ett halvår som jag tvättar mina kläder. Nej. Men det är snyggt för mina kläder är färggranna. Man kan ju säga att det är gräddrumpans kläder liksom. Om jag på något annat sätt ska sammanfatta det här året så är det det gejigaste året ever. Jag hade en ganska hemskt datingförhållande under våren. En man som gjorde mig väldigt illa. Och när det tog slut med honom, jag orkar inte gå in på det längre, för han är ett äckel. Så bestämde jag mig som att då ska jag knulla runt. Som satan, tänkte jag. Och då finns det typ ett ställe där jag kommer in på i Stockholm. Ängelan i Gamla stan. Och där gick jag hela sommaren. Och han gick också där, den här gamla skitstövlan jag hade dejtat då. Och ja, i början av sommaren så gick jag dit. Och han var där med och hånglade upp alla brudar som han hittade. Och jag försökte låtsas som ingenting. Och sen vigde jag hela resten av sommaren till att ligga med så många killar jag bara kunde. För att jag orkade inte tänka på att jag höll på att förlora mina barn. Vårdnaden förlorade jag i juni. Och jag orkade inte ens gå till tingsrätten den dagen för att jag kände att det fanns inte någonting jag kunde säga eller göra för att ändra situationen. De hade bestämt sig. Smutskastningskampanjen hade pågått i ett år nästan. Och jag var trött bara av det. Liksom. Och ni här på TikTok bidrog storligen till det genom att anmäla. Det här på TikTok så drevs det en kampanj. Där folk satte ut mitt personnummer och uppmanade andra att anmäla mig till socialen. Alltså människor som inte ens kände mig uppmanades anmäla mig. Och det kom in hundratals anmälningar som användes i tingsrätten mot mig. Andra saker som också användes mot mig var videos härifrån TikTok. Så många av dem hade inte ens jag publicerat själv. Utan det var skärmdumpar från mina lives och sådär som användes som bevis i tingsrätten. För att glömma det, hela den grejen så knullde jag runt under sommaren och jag kom fram till en sak. Att män i min ålder, vilket var, jag försökte dejta äldre män för jag trodde det skulle vara enklare, jag trodde de skulle vara smartare. Det visade sig att det stämmer ju inte. Liksom. Äldre män är inte alls snällare eller smartare eller någonting. De är bara mer traumatiserade. Och lite gammalmodiga faktiskt. Och de har väldigt de har oftast varit i långa, dåliga förhållanden. De har varit gifta i länge. Och de har inte haft något schmex i sitt äktenskap. Lite som jag då. Och de har ingen koll på, de kanske gifte sig i en annan tid och de har barn och och allt möjligt. Och de är inte ens heterosexuella en stor del av dem alltså.
kom jag på. Jag hade liksom varit på dejter på gayställen. Liksom. De tar ut mig på middag på restauranger där det bara går gay-killar. Liksom. Och de tänder inte på kvinnor. De gillar inte kvinnor. En del av dem till och med hatar kvinnor. Och det var ju inte vad jag behövde direkt. Utan jag sökte efter kärlek och närhet och en pojkvän och så vidare. Och sen så, ja, så hamnar man med Larsa, 60 år, som... ja, har en gammal fru som heter Gudrun som han har behandlat illa i 50 år, liksom. Och nu ser han ute och skulle gärna vilja, you know, dejta 20-åringar. Och sen så tycker han att han har dragit en nitlott när han hittar gräddrumpan. Nästan 50. Gamla kärlingar liksom. Och ja, vad ska jag säga liksom. Det gick ju åt helvete. Jag vet inte hur många män jag har legat med det här året. Den här sommaren och en bit in på hösten innan jag helt enkelt fick nog. Men vi kan säga att det är över 20 säkert. Liksom. Och de flesta av dem var äldre. Och de flesta av dem var helt traumatiserade och så inkrökta i sig själva så att jag vet ett fan alltså. Och alla hänger i samma jävla kompisgrupp i Stockholm. Alla känner varandra och snacket går liksom. Och jag har aldrig blivit så förnedrad i hela mitt liv som av de här jävla människorna. De behandlade mig som en hora, rent ut sagt. Passade runt mig som en joint liksom. Det är fan inte lätt att ha kvinna alltså. Det är fan inte lätt alltså. Ja. Jag bor på högsta våningen i ett hus och det är en bit att bära upp kläderna hem till mig. Och väldigt tungt. Och jag har ju haft en ryggskada och en nervskada som fortfarande är så påminnt. Jag har även haft två barn medan jag hade det. Jag gjorde det här alltså utan att kunna bära en gång i tiden. Jag hade en IKEA-kasse, en sån här stor blå IKEA-kasse där jag satte alla kläder i. Och sen så satte jag ett bälte fast i handtagen och så släpade jag kläderna längs med trappan eller knuffade ner kassen på trappan för jag kunde inte alls lyfta den där IKEA-kassen. Men jag lyckades alltså hålla tvätten ren. Även med kryckor. Så även om det jag flåsar idag så är det ju inte alls. Så är jag ändå tacksam att jag nu lyckas lyfta den här korgen och lyckas gå själv. Upp för alla de här trapporna. Det är väl... När kommunen var här och funderade om jag skulle få hjälp med tvätten så räknade de trappstegen bara ner till ytterdörren. Och det var 75 trappsteg och det var inte tillräckligt tydligen för att få hjälp. Men tvättstugan ligger ju nere i källaren så att det blev väl en 100 trappsteg. Så att det missade vi. Så att i några månader så gjorde jag det här utan att kunna lyfta och utan att kunna gå med kryckor. Well. Det är tungt som det är och jag fattar inte fan hur jag klarade det då. Men jag gjorde det. Jag hade stelat och funnit hemma. Men det var inte lätt. Och livet fan inte lätt. Och det här året har varit ett jävla gay shit år. Och jag är helt slut. Helt slut är jag. Helt slut. Jag vet inte fan. Jag lever inte. Det här är förresten min ena krycka. De här kryckorna tvättade jag med förut. Jag har ett ben och två kryckor. Så att på något sätt en liten förbättring kanske. Går något nytt år. Leverantörskompaniet.